med en tyst minut. En turkisk film med ett lyckligt slut. Vi är en båt utan ålder. En punkt på din hals som jag aldrig kysst. Du och jag är vi ett annat slag? Är vi ett undantag? Du och jag, du och jag. Vi är ett virus i en statistik. En sensation utan publik. Vi är ett tåg utan mål. Som åker liksom hur som helst. Och du och jag, är vi ett annat slag? Är vi ett undantag? Du och jag, du och jag. Basisten i Soulbandet heter Erik Danielsson. Vår kära trumslagare Herman Gardar. Jag heter Vilhelm.